Programmet presenteras av LG. Från Sundsvall på tåget. Och Charlie har redan åkt. Hon åkte i morse till Göteborg för hon ska dit. Men vi åker samma trupp till Stockholm här nu. Vi hade jäkligt kul igår. Jag hade skitkul. Man dansar galet. Mår okej liksom, så bra så, men man är trött. Hela veckan har det ju varit så uppgåsat också att Anton mot Renny Silver och i webb-tv har det varit andra webbchansen. Ja. Och det har varit så här, alla intervjuer ska tillsammans med henne och man har verkligen ställts man mot man. Så det är ju klart att det blev lite så här tävlingsinstinkt. Och att vinna den första duellen var väldigt, väldigt skönt. När vi väl skulle duellera mot Sara Varje kunde jag känna att okej, vi har gått till semifinal. Mm. Gud vad bra det känns. Nu ska vi bara gå in och ha kul och vad som än händer så kan vi alltid gå tillbaka och säga för vi bubblan vad kul vi hade. Precis. Det är ju jättesynd att det blev så himla mycket röstningsproblem. Min mormor och typ alla mina polare och min familj som satt hemma och röstade råkade rösta på Sara Varja istället för oss, för att då vi bytte ju startnummer, för vi var tvåa först och sen så bytte vi nummer till att vara etta. Och hon hade ju kvar sitt tvåanummer. Och de glömde säga det, eller liksom de glömde säga uppmärksamma. Kom ihåg nu att det är ett nytt nummer. Så folk röstade ju på vårt delnummer vi hade första duellen, vilket gick till Sara Varja. Så alltså alla mina släktingar och alla mina kompisar har råkat rösta på Sara Varja. Ja. Det är klart att det känns ännu mer jobbigt att det är någonting som inte stämmer, att det faktiskt inte har riktigt gått rätt till. Det är klart att det blir, för att spekulationerna blir oändliga i ens huvud liksom. På vad som gick hem förra året, eller vad vi skickade till Eurovision förra året, så skulle, tror jag inte att Sara Varjas skulle gå vidare, eller gå så bra i Eurovision. Kanske främst för att den är på svenska. Ja, för att den är på svenska och sen också för att Anna gjorde ju en liknande förra året och det gick ju inte. Så på det sättet så hade nog den så långt funkar bättre rent internationellt, just för att vi är en internationell producent och för att det är ett shownummer och alla länder gillar ju show liksom. Det går ju alltid hem. Vad är det vi har i lommen nu? Monica och Linda, eller vad heter hon, Sara Varja, Dani Brolle har vi också. Ja. Linda, Nicky Borg, Swingfly, Sanna Linsen, The Playtons, Eriksson. Ja, jag tycker helt klart Dani. Jag tror att han håller internationellt. Och han kör också det här sjunga, dansa, och han kör hela paketet. Programmet presenteras av LG. Life is good.